direkt från stans finneställe. Här är hos Musse. Underhåll när den är som bäst. Ingen vill ju missa denna fest. Jag kom häng med så ska vi rocka loss. Alla vill ju vara med förstås. Nu gör vi allt till, ni följer väl med. Kom in på din scen. Musse och Hadje. Vilket drag, alla är ju här. Nu ska vi dansa hela natten lång. Vi blandar ut på golvet gång på gång. Nu gör vi allt till, ni följer väl med. Kom in på din scen, Musse och hans gäng. Och nu, busen med 101 förklädnader, Musse P! Tala förklädnader. Har ni hört den där om henne? Lämna tillbaka vad som mitt är eller känn min vrede. Ha, vad händer där ute? Den där slyngen stal mitt bröd. Och någon här stal min lampa. Den här skurken stal mitt guld. Musse, hon stal våra valpar. En film om man är stämplad för livet. Ja, ah, lugn nu allihopa. Det rör sig säkert bara om ett litet missförstånd. Missförstånd, jobbitsen! Vad vi har här är ett antal solklara, lämska, vidriga brott! Vad menar du med det? Jag menar att dessa problemen kommer att gå upp i röken när ni ser vad jag har här. Den mest teknologiskt avancerade antibrottsmaniken som någonsin gjorts. Jag presenterar Sherlock von Ankas detektomatiska brottsdator! Brottsdatorn säger att denna kriminella yslingen här på hos Musse går under förklädnad. Vad har vi för skurk här som är förklädd? Det tar jag reda på. Sätt någon utklädd skurk. Nähä. Har du sett några utklädda skurkar? Okej, hej då. Så, vem har de med det? Jag tycker det ser skyldiga ut allihop. Nå, då tar vi dem. Det var det. Nu får polisen ta hand om dem. Åh, du milde! Någon har stulit skurkarna! Nå, professor, och det är du. Det verkar som om vi har en skurk kvar att ta. Åh, hallå där! Medan Musse letar efter den brottsliga skurken kan ni ta det lugnt och lita på professorn här, för min brottsdator kommer att avslöja tjuven innan slutet på nästa film, i vilken för övrigt jag är med. Paketet. Fläktar är aldrig fel. Jag gillar tak. Och så gillar jag när det fläktar också. Ni måste hjälpa mig. Japp, har du paket som ska levereras? Då har du kommit alldeles rätt. Aha! En utmärkt idé! Jag råkar faktiskt ha en väldigt viktig paket som jag behöver få levererad. Till vem då? Till mig! Det blir 35 spänn, tack! Nej, inte nu! Här är vi snabba, ser du? Jag menar senare! Varför inte nu? Ja! Jag är förföljd! Ha? Ja, om jag behåller min paket kan hända att en vettvilling som förföljer mig försöker stjäla det. Så, du vill inte att vi ska leverera det? Nej! Jag menar att jag vill ju ni ska leverera det till mig. Det blir 70 spänn, tack. Okej då, vi försöker igen. God middag. Jag är professor von Anka, även känd som den briljanta uppfinnaren. Och jag har ett viktigt paket som måste levereras endast till mig vid ett annat tidpunkt på en annan plats senare. Förstått? Jo då, vi levererar alltså senare. Det blir 100 spänn, tack. Borde det inte bli 105? Du får stamkundsrabatt. Lyssna inte på honom, professorn. Lita på Ajax budservice. Än har vi inte tappat bort något paket.
paket. Det är borta! Åh, nej! Lugn, professorn! Världen går inte under för det! Det är det den gör! Rädda sig den som kan! Va? Vad har du på stjärtfjädrarna? Det är bläck! Titta! Och där är en bläckplump till! Och där borta en! Och där! Kom igen, grabbar! Vi ska ta tillbaka paketet! Stopp! Där borta slutar spåren! Tjena, grabbar! Kul att se er! Fint! Snälla, skjut inte! Kusligt ställe, va? Det kan man säga! Ja, verkligen! Va? Sa du något? Pysen? Du, jag snackar med dig, pysen. Jag heter Musse Pig. Lugn nu, vi vill inte ha något trubbel. Eller hur, grabbar? Ja, inte jag i alla fall. Men om jag gav dig lite, vad skulle du göra åt det, pysen? Ja, då fick jag väl göra... Sådär! Det är lugnt, grabbar! Jag räddar oss! Faran är över! Aj, aj. Wow! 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 Så vi möts igen. För sista gången, det lovar jag er. Nu, när jag har professorns radiumkort, kommer all världens pengar att bli mina. Så det var det som låg där? Så blank. Ja, då är det dags för mig att gå. Och dags för er tre att bli historiens största bläckplumpar. Ha det bra. Fast det var väl plumpt sagt. Vackra stjärnor! Lugna dig, Kalle! Använd stämpeln och stäng av bläcket! Fick ni tillbaka radiumkortet, eller? Kortet? När du? Vi misslyckades, professorn. Det gör inget. Professorn och det jag är mer briljant än de flesta. Det är nämligen helt omöjligt att använda den kort utan PIN-koden. Och den har jag memorerat. Släpp ner mig, din plumpa drommel! Jaha, då har vi tappat bort ett paket och förlorat en kund. Jaha, något annat som saknas? Massor, vi har bara 68 dalmatider. Hjärtedam har bara 37 knäktar. Och stackars Snövit är 5 dvärgar kort. Och vi ändå är för mycket. Och vi har haft inbrott i köket också. Någon har stulit all surkål. Utom Kalle. Okej, obalanserat temperament. Det är något med alla de här stölderna som känns bekant på något sätt. Det är brottets makter som har brutit lös. Skynda er till brottsdatorn. Få se vad vi har här. Tjuven är någon som har varit här ända sedan början. Ja, Musse var den som var här först. Kajsa säger att Musse är tjuven. Varför skulle Kajsa anklaga Musse? Hon kanske är skurken och skyller på honom. Milda makter! Jag är inte tjuven, jag är inte arg. Jag blir inte arg. Med alla dessa anklagelser blir mysteriet större än mitt midjemat. Och jag skämtar inte.
Här står det att skurken är en argsint typ. Jag vet inte, professorn. Jag kan inte tro att Kalle har stulit allt. Mimmi är borta! Stulen putsväck! Milda matte, inte Mimmi också! Den här mystiska mannen är en galning, en vettvilling, ett kriminellt geni! Nå, det utesluter Kalle! Vi får inte ge upp, professorn. Vi måste hitta Mimmi. Svaret på gåtan finns här någonstans. Och det gör skurken också. För min brottsdatter säger... Tjuven är någon i vår närhet. Hörrni, är det någon mer som tycker det är kallt här? Någon har stulit mina kläder. Wow, någon har stulit publiken. Tur att ingen har stulit fortsättningen på vår film om brott. Till, så ni också blir rånat. Alla kontanter, inte ens pengar kvar på banken. Ni kan sätta en kista korvar på att vi ska gå till botten med det här. Ursäkta, kommissarien. Jag har händerna fulla, vad är det ni vill? Vi vill avförbrylla er. Vi vet vem det är. Det är samma skurk som tog vårt paket. Och vem bryr sig om ett paket när en galning stjäl alla pengar i hela världen? Han har länsat allt utom Riksbanken och jag måste lista ut vad han tänker stå till härnäst. Så jag har inte tid mer. Då är det alltså upp till oss. Oops. Oj. Hörni, här uppe. Professor, du är okej. Det var allt en korkad definition på vad som är okej. Beträffande kortet, så använder plumpen det och rånar hela världen. Och jag som skulle lösa penningproblemen i hela världen. Alla skulle få varsin kort och alla skulle få vad de ville. Men nu är det i händerna på den där plumpa-typen. Jag skulle aldrig ha tillverkat det. Och hade jag haft kortet här skulle jag klippt det mitt i tu. Det ska vi ordna. Kom, grabbar. Jag då? Ska jag hänga här? Kom tillbaks! Snart är all världens pengar mina. Varenda öre, varenda spänn, varenda sedel. Ett ögonblick. Det är paket, det här plump. Och här. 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 Jasså! För sent, plump! Va? Krediten är indragen! Din fräcka mus! Det här ska ni allt få sota för! Jag ska rädda er! Mjuklandning! Vi måste hjälpa Musse! Med de här! Stackars pojkar! Och stackars Musse Pig som strax får göra dem sällskap. Dubbelhäftande tejp! Va?
Några sista avskedsord, Mus. Japp, hej då! Stadens kapprättsmedalj för att ni har befriat oss från spökklumpens ondska och räddat professorn. Men kära någon, professorn! Professorn, ja! Tack för att ni kom ihåg mig! För sent! Jo, här är paketet. Och här är andra halvan. Helt gratis! Den här gången kommer min briljanta brödsdator att avslöja boven en gång för alla! Tjuven har tagit professorn och Clarabella! Titta! Brottslingen är den person du misstänker minst! Musse! Jag har alltid misstänkt att jag inte misstänkt att det var du! Kom tillbaka, du tjuv! Det kanske är sant. Jag kanske är så god att jag har blivit ond. Så, Mussepig har blivit ond, va? Kommissarie Karlsson! Just det, skriv bara på den här bekännelsen nu, så ska jag spärra in det för evigt. Ursäktigt, min penna läcker. Vänta, jag vet vem det är. En förklädd brottsling, argsint av sig, i din närhet, som du misstänker minst. Kom. Vänta! De ledtrådarna kan bara leda till en person som har varit förklädd hela tiden. Spökplumpen! Alldeles riktigt, Musse. Ge den här smarta lilla musen en bit ost. Ajöss! Mitt luftskepp går nu! Ska jag parkera ett störtat och totalkvaddade luftskepp här nu? Det var ett makalöst detektivarbete du gjorde där, Musse. För att hedra hans uppfinning, en film med Ludvig von Anka. Hallå där och välkomna till Ludvigs genihörna. Det här är hörnan och jag är geniet. Säg mig nu, har du någonsin velat kunna prata med någon som är långt borta utan att skrika behöva? Låt mig presentera Ludvig von Ankas teleblinger! När man låter ett plingande ljud lyfter man upp den lilla handen här och pratar med någon. Eller så trycker man knapparna här så säger teleblingen ring i deras laboratorium. Hallå, vem är det? Geniet von Anka! Det här är Ludvig den stollige von Tretten. Hur står det till? Professor, det där är en telefon. Du har uppfunnit telefonen. Såna har alla redan. Har de? Ja. Har du några andra uppfinningar? Ja, det kan du slå dig i nacken på. Tillåt mig att presentera von Ankas handhållna ljusstråleförlängare. Det där är en ficklampa. Alla har redan såna också. Har de? Får jag frista med ett litet dansnummer? Visst, det är ditt program. Vilket fotarbete, va? Och det är faktiskt jag som har uppfunnit specialskorna med klappare på sylan. Det var allt för idag. Auf Wiedersehen. Ni blir säkert glada att höra att jag programmerat om brottsdatorn. Den är nu bättre än någonsin. Hur då? Jo, nu så inte bara löser den alla brott, utan den fångar brottslingarna och för den till fängelse också. Och jag är också väldigt glad över den sista filmen där. Den var så lustig. Jag nästan skrattade ihjäl mig. Så du har gjort en film som kan få folk att dö av skratt? Inte i min stad.
För bort honom. Men jag... tur att jag redan uppfunnit en fängelserymmarmanik. Illvilliga illdåd på hos Musse presenterades av Spökplumpen. Har skapat förödelse sedan 1947. Spökplumpen, landets bläckälskande skurk nummer ett. Allt från världshärvälder till att stjäla godis från ett barn. Spökplumpen. Icke att förväxlas med Spökplumpen. Vi ses snart igen.